Thor, get down here. Oh, father. För att vara så där stor så är han ganska tyst. För att vara så där stor så kan han då smyga i alla fall. Jesus Christ. Go easy on him, you hear me? Ja, så nu ska jag bli jävla buddy med Thor. Det här kan ju bli fucking amazing. Snälla, låt oss gå ut och slåss tillsammans. Jag vill se Thor in action. Oh, what the fuck? Varför åker svärdet? Oh, here we go. Yes! Holy shit, vad den där pilen gör ont. Här är helt sinnessjukt. Här är helt sinnessjukt hur det här... Svärdet bara... Hur kan varenda gång de introducerar någonting nytt så är det bättre än allt tidigare? Thor, nu har jag dödat min. Ja, du dör! Va? Det där måste ju vara... Hur kan de vara så där synkade?